Tjena och välkomna! Idag så kommer jag pranka min sambo. Jag har sagt att jag ska vlogga hela dagen och att jag ska laga middag som hon kommer få smaka när hon kommer hem. Och i den middagen så kommer det vara kattmat, hundmat och lite barnmat. Så får vi se om hon tycker om det. Tror ni hon kommer säga, men detta var gott och ljuga lite? Ja, vi får väl se. Tju! Yes, nu ska hon äta maten, så får vi se vad hon tycker om det. Och vad är det i den då? Okej, jag sa ju ingen crème fraîche, och sen är den vegetariska köttgräm, köttfoss. Oh! Är det varmt? Är det varmt, snäcka? Så tar vi från den här vinkeln. Nej. Var det gott? Ja. Vad nu? Är den inte igång? Jo. Och det är hennes barnmat. Ja, plus lite annat. Kattmat och kattmat och hundmat. Är det färdigt? Ja. Hur har du fått in hundmat och kattmat att äta? Fy. Och du lät mig ta två fucking jävla tuggar av någonting som har kattmat. Ja, hundmat. Ja, men det är en protein. Så du har inte gjort någonting annat? Nej, jag har inte vloggat eller någonting alls. Har du inte vloggat hela dagen? Nej. Det skulle du göra. Ja, jag måste ju säga någonting. Annars har du inte gått på det. Jag tänker inte äta detta nu.